Ja, vi är i Skärholmen här och träffar en polare här. Vi har träffats förut. Yes, det har vi. En gång. Ja. Och det var i Heron City då. Mm. Tänkte jag, kan bara berätta kort vad som hände och lite också varför vi träffades där. Absolut. Jag tog kontakt med Ville via telefon då. Och han sa att han var i Heron City. Så jag åkte till Heron City och jag har alltid haft problem med ryggen. Så, men Ville helade mig och nu mår jag bra. Ja, just det. Ja. Ja, det är underbart. Det är det faktiskt. Det är underbart. Och det var rätt länge sedan, var ett halvår nästan. Det var nästan ett halvår. Ja. Och där att vi träffades, ja. Det var ju att du hade någon polare via Facebook det. Eller det var någon... Ja, just det. Jag såg ett inlägg som en person hade skrivit, en bekant. Och det var där jag såg, alltså han var också helad. Han hade någon vatten i knät tror jag det var. Just det. Ja, han kunde knappt böja på knät. Och sen han var också helt skakig och chockad. Ja. Och han blev också helad. Så, ja. Ja, det är coolt. Det är jävligt god idé för dig. Vad har du? Det är bättre. Ja. Det är bättre. Ja. Det är bättre. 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 Det är b